Prinsessan Kate har cancer. Det meddelar hon i en video på det brittiska kronparets Instagram. Jenny Alexandersson, hovreporter. Vad är det hon säger? Men det är ett väldigt allvarligt meddelande som hon kommer med här. Man kan se det på hennes ansiktsuttryck och kroppsspråk också. Och hon säger att det var en chock, det här beskedet. Hon säger att det varit tuffa månader och att William och hon försöker hitta sätt att berätta för barnen på ett lämpligt sätt vad det är som har hänt. Hon ger inga detaljer kring vad det är för typ av cancer, men hon berättade att det var under den här operationen som hon gjorde den 16 januari som man då, alltså den operationen var framgångsrik, men det var i efterhand då som man hittade cancer och hon kommer nu gå på cellgifter. Fler detaljer kring själva diagnosen och det får vi faktiskt inte, men hennes budskap i övrigt, det handlar ju väldigt mycket om att hon vill tacka för det stöd som hon har fått och, men också berätta om sin situation och det tror jag verkligen har varit nödvändigt för henne på grund av alla de rykten och allt skvaller och också konspirationsteorier som har varit kring prinsessan. Det finns ju en hashtag på sociala medier till exempel som säger Where is Kate? Därför att man har undrat var hon har varit i och med att sista gången man såg henne i offentligheten det var den 25 december förra året. Säger hon någonting om hur hennes arbete kommer påverkas eller om hon kommer fortsätta jobba? Ja, det hon vill fokusera på nu är såklart att bli fullt frisk och hon vill vara med sin familj och hon ber också om att få vara i fred i det här beskedet och fokusera på att må bra. Det var ju tal om att hon skulle vara sjukskriven fram till påsk, men frågan är om det blir så. Enligt Kensington Palace så vet vi i alla fall att hon kommer inte att vara med vid kungafamiljens traditionella besök vid den där gudstjänsten som de alltid promenerar till varje påskdag. Det var ju många som har hoppats att det skulle vara första tillfället att man får se henne i det offentliga, men det verkar inte att bli så. Men Kensington Palace säger också att de är helt övertygade om och alla är övertygade om i familjen att Kate kommer bli fullt frisk. Men det är ju en tuff behandling. Och hon skickar också en hälsning till alla andra som också har drabbats av cancer och fått ett sånt här besked att de är inte ensamma. Så det var också väldigt känslosamt det här videomeddelandet som hon hade spelat in. Mm. Ja, som du sa så har det ju spekulerats väldigt mycket på sociala medier sen hennes operation då i januari kring vad hon är och vad som har hänt med henne. Tror du, kommer det här få stopp på de spekulationerna? Ja, med det här meddelandet så tror jag verkligen det. Man hade ju hoppats att den här första familjebilden som skickades ut på mors dag, att den skulle dämpa de här ryktena lite grann. Det gjorde den inte, tvärtom. Det var som att slänga ett vedträ på en brasa. Det flammade upp än mer konstiga teorier och galna saker på sociala medier. Men det handlade ju också om att prinsessan Catherine, hon hade manipulerat den här bilden, hon hade photoshoppat den på ett ganska dåligt sätt. Och det väckte ju då otroligt mycket skvaller såklart och skriverier och rubriken. Och det här har ju inte bara varit på sociala medier. Alltså världspressen har ju rapporterat kring Kate och varför hovet håller hennes tillstånd så hemligt. Nu har vi fått svar på det, så att jag tror faktiskt att den här videon på något sätt kan faktiskt dämpa alla rykten. Tror du det är en bra strategi? Eller hur har det brittiska hovet påverkats av det här? Den här tiden som har varit nu? Spekulationerna? Väldigt negativt skulle jag vilja säga. Det är ju ganska tydligt att drottning Elisabeths gamla devis Never explain, never complain, den fungerar inte längre. Inte i det mediasamhälle som vi lever i idag. Därför att ett rykte kan få 1000 ben och snurra 18 gånger runt jorden på sociala medier. Och när det blir fullständigt kaos på sociala medier, då plockar ju även världspressen upp det här. Och jag tror att man säkert kommer att analysera det här. Man kommer fundera på vad man kunde göra bättre. Men det är tydligt nu att brittiska hovet och kommunikationsteamet kring Kate i alla fall har tagit till sig den kritiken som de har fått och då går ut med den här videon. Man kan se Kate, livslevande, sitta och prata öppet om det här och jag tror att
det är nog alltså den bästa medicinen mot de här konspirationsteorierna som man kan få faktiskt. Man meddelade ju för några månader sedan att King Charles har cancer, och det var ju väldigt tätt inpå att han skulle besöka sjukhus och visst så. Varför har man behandlat de här två olika fallen olika, tror du? Jo, av det faktum att kung Charles, han är landets statschef. Hans hälsotillstånd är ju en statsangelägenhet. Där får man mycket mer information därför att det är viktigt att veta om han kan sköta sitt ämbete eller inte. I Kates fall så hon kommer bli drottning, men hon kommer inte bli någon regerande drottning. Det är ju hennes man William som blir kungen då. Där kan man hålla det här lite mer privat. Och folk har väl egentligen inte samma krav att ställa där på öppenhet. Men jag tror att det här fullkomliga hemlighetsmakeriet som man har hållit på med på hovet, och det faktum att man vill då att kungligheterna, kungafamiljen, ska stå lite över skvaller och spekulationer. Det visar sig att den strategin är inte hållbar idag. Jag tror att man skulle kanske kunnat gått ut med det här något tidigare, just bara för att dämpa den här stormen. Det är också så att det här är en tvåbarnsmamma som har gått igenom en svår bukoperation och fått det här fruktansvärda beskedet. Det kan inte varit lätt för henne heller att hantera alla de här rubrikerna i världspressen och det som händer på sociala medier. Mm. Jag tror du är det någonting man kommer få höra om nu framöver? Ja, det här är ju stort. Det besked vi får idag, det är ju stort. Och det är klart att det kommer skrivas och rapporteras mycket kring det. Men jag tror också att folk kommer känna en helt annan sympati och en oro och en omtanke kring prinsessan Catherine nu. Nu vet vi vad hon går igenom, och nu vet vi vad familjen har också att kämpa med. Så jag tror att rapportering kring det här och det som händer på sociala medier nu kommer vara av en annan kaliber, alltså på ett helt annat sätt. Mycket mer dämpat och tydligare kanske. Mm. Tack så jättemycket, Jenny, för att du var med här. Och uppdateringar gällande prinsessan Catherine och den brittiska kungafamiljen hittar ni på aftonbladet.se. Där hittar ni också andra nyheter. Tack så mycket.